هذا لو بتشي قلي واحد دوني أنا مش هذا بل الله شير قرينه حضور كان دوني ده سامي نباتوين كان أكو هاي آدي آد لوجا وضبق هاي لا هي نقص ما تبيحية بل سيد لو ذلك ردوا سؤال ده قبلنا أو برشة ده يسوي أنه ما عرفتي هل كسر قابس عليه بعد دوني أنا ويديو مرجع دكتور كو على كسر لو دكتور بيتشي ما أنت Säger till dig, vi är väldigt glada att du ställer upp, att du svarar våra frågor. Han har så många anhängare som han har talat för dem att inbjuden idag och svara på hans frågor. Så han säger det, välkommen Tack, tack. både Daniel och Ali. Och jag kommer att ägna jag och kollega här, doktor Daniel. Jag kommer att ägna jag. Så jag åkte henne Daniel och سبيشاليست دكتور اح او دور مري جلسه قيي انه عاوي امده الصوماليات وانا كاسك انت اي مالاني يقول لي وحان ديار وهاي ان انا عاوي امده الصوماليات سو انفورميشن وهذا هلان مرور بديار يا يعني هو هاي يو دانيال يري مركا عاد بانو غفر احسن هاي دانيال وصاحبك يا ويلا شقيو انه مالتي امده الصوماليات وجعل هاي انه انفورميشن سيو اوكي سؤالها aan caliye oo salaam horu galiya maadaama shaqo ku jirteen raali ahaada in dadku ayaga soo gali doona dib baa laga wada daawan doona programka marka waxaan doonayaa dhaktarka inaan weydiiyo calaamadaha lagu garto cudurkan covid marka sidaas calaamadaha lagu garto qofka ku dhacay sidaas loo kala saari karaa qofka maadaama xilligi Sweden lagu jiraa xilliyada hargabka kale qofka hargabka ku dhacay qofka kan uu ku dhacay sidee loo kala saari karaa ya ali frågar Vad är det symptomen för corona? Och corona är det som förkylningen. Hur skiljer sig vanlig förkylning och coronasymptom? Då ska jag veta om att jag har blivit smittad av corona eller om att jag är bara förkyld. Finns det någon skillnad där? Det är en jättebra fråga tycker jag. Det är så här att corona liknar en vanlig förkylning men det beror på en annan typ av virus. Det gör att man... Man kan ha samma symptom som vid en vanlig förkylning, det vill säga hosta, feber och ibland också snuva. Men också ont i kroppen, att man har ont i muskler och leder. Och det går inte att skilja riktigt det från en vanlig förkylning. Ja, och hur är det att man har sin tvärsual för han svarar att det är i sig. Och svarar att koden är så i dina igen. Och hur är det att virus labadooda waa marat waa isku mid xagga calaamadaha marka la yiraahdo qofka qunfac waa lagu arkayaa qandho uu leeyahay jir xanuun ayuu leeyahay hargabkana sidaas uu sameeyaa viruska hargabka marka aad bay u adag tahay in la kala saaro hargabka iyo corona haddii la yiraahdo xagga calaamadaha Din andra fråga som gällde Hur vet man om man är smittad av corona? Det är inte så lätt att veta, men nu är det så många som är smittade av corona i samhället så man får utgå ifrån att har man feber, hosta eller muskel- och ledvärk då får man utgå ifrån att man är smittad med coronavirus. Och så är det att det är markasiden kogarna och så är det för att om roll på jobb och bara han inlägg till det marka wuxuu yiraahdaa maadaama hadda xaaladan lagu jiro ay tahay xaalad oo corona oo dhinac socda hargabka waxaan u qaadanaynaa haddii uu qofka qufac iyo qandho iyo jir xanuun uu isku arko in uu yahay cudurkaas ayaan calaamadaas ayaan qaadanaynaa su'aasha labaad baan rabaa inuu gudbo dadka ugu jira khatarta ama sida halista u waxyeelayn karo ee bulshada ku dhex nool waa dadka noocee ah sidee wey han sa att han ska gå till andra frågan då. Andra frågan han frågade vem är själva vad är den riskfaktorer de som är riskgrupp. Det är en bra fråga. Den största riskgruppen är de som är äldre i samhället och det är alltså de som är sköra i vanliga fall vid andra sjukdomar. Men man kan också räkna som äldre om det är så att man har många andra sjukdomar. Det är liksom övervikt är en stor riskfaktor också. Men även om man har hjärt-kärlsjukdom, diabetes, högt blodtryck så har man en ökad risk. Så att de som är sköra i samhället och dessutom de som står på
mediciner som gör att immunsystemet är nedtryckt, immunosuppressiva mediciner. وسؤال في عن سؤال شن نوي دي سي ومهم إن له قاعدو ده كسيدة آت كأ وودلا يا عذرك مركا وحوي له دي ده ك آت كرسك بوجر عم بديب كوين ووجي سن كرا عذرك وحواي ده كجروي ككلقة بوا سيدا نجردا ونحنونك ده كوايل كأحسيبا ده كآت كوايل كواه دادو دو تلوات كسر يسوم نقفك هدي وأدب بوريني هاي وأسكن عيليني هاي أدب ودتكو ود الشاي وكمدي هاي نهدي قفك ومارتي وقبو أسمضة إيو مارتي محلي له ذا جروين ككل سدا ودنا حنون ك واستعمال الدواوين جروين كاس واستعمال وكله نأسكن دتك أصلا ومارتي دتكو أدب ود الشواي waad ku maasantahay dr jawaabahaaga waxaan doonayaa inaan gudbo su'aasha saddexaad maxaa ila gudboon inaan sameeyo haddii ugu dhaco cudurkan covid-19ka haddii aan ahay waalid oo ciyaal haysta iyo family maxaan samayn karaa ya det är tredje frågan då vad borde jag göra om jag blev smittad av corona och inte bor ensam och har familj till exempel barn fru bor med mina föräldrar till exempel. Vad borde jag göra? Det är en jättebra fråga och det är svårt. Men man ska försöka isolera sig även inom hemmet. Kan man bo i ett eget rum eller vara en egen del av rummet och inte vara nära sina anhöriga är det bra. Man kanske kan sitta i köket med de andra hela tiden i vardagsrummet eller tvärtom. Och man ska tvätta händerna mycket. Man ska försöka att inte sprida viruset genom att hosta rakt ut och inte ta på många saker. Man får se till att inte äta tillsammans heller. Och inte sova heller. Och inte sova tillsammans heller. Precis. Och sual fi'an. Jawab tidan wa hayta hay wa adakta adbi wa adakta hay qofka haddu familki salanu li hay abo kale u yahay oo xarurti lanu li hay haaska iyo an waalidkiisa abisi hooyadis. Laakiin muhiimada waxa tahay in aad ka taxadirtid dadkaas oo aadan qaadsiinin wuxuu yiraahdaa hadii ay fadhiga u fadhiyaan oo kale adiga kushiinka aad tagaysaa aad ku cunaysaa raashinka si gooni ayaa raashinka u cunaysaa lama cunaysid jiif oo kale hadii aad noqoto si gooni aad u jiifanaysaa gacmaha si fiican ayaa isaga dhaqaysaa meesha aad taabatid si fiican ayaa u nadiifinaysaa si dadka aysan ugu qaadin marka inaad adiga ka taxadirtid ayaa laga rabaa ayaga oo aad ka dhoorsanaatid marka aad isaga shakisid cudurka amba uu amba qabtid Tvätta händerna, försök att isolera sig hemma så gott det går. Jag förstår att det kan vara svårt. Och sen att man verkligen inte träffar någon annan när man har sjukdomen. Varken sin familj och inte bjuder in några släkt eller vänner. Och jag vet inte att jag har en dödskällare, men jag kan inte säga att jag har en dödskällare. Jag har en dödskällare. ayagana aad ka dhowrsanaatid dadka familkaaga oo aad iska ilaalisid si aad ugu daarnin taas keliya ma ahan oo waxa mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay dadka kale oo banaanka xataa inaadan u bixin cidna aysan kuu imaan adna ay soo booqanin marka haddii qof ka mid ah familka uu xanuunsado in aanan maaragtay adiga aadan banaanka u bixin cidna aysan kuu imaanin adna aad ka ilaalisid dadkaas aad la joogto banaankana adiga aadan u bixin oo aad noqotid qof isxabsi garaya asaga waad maasantahay doctor waxaan rabaa inaan gudbo su'aasha afraad ma laga hortegi karaa in uu kugu dhaco sidee baa se uga hortegi karaa xanuunka den fjärde frågan då kan man undvika att bli smittad om ja hur det går att minska risken att bli smittad men det är svårt det vi vill nu är att man ska minska antalet smittade så att vi får en längre tid när fler kan få immunitet och bli smittade. Det man kan göra är att man kan se till att inte röra sig bland mycket människor. Det är så att man tror att man kan smitta även när man inte är sjuk. Så att några dagar innan man får symptom som hosta eller feber kan man ändå smitta. Och ett stort antal dagar efter man har fått smitta så kan man också smitta. Så därför är det viktigt att man isolerar sig så mycket som möjligt. Sen är det handtvättning som gäller. Och att man, om man möter någon som hostar eller liknande, att man inte är så nära. Ja, och jag vet inte. Jag vet inte att jag in och vill ska in i alla jobb. Men det här är viktigt.
in aad maaragtay aad ka dhowrsanaatid meesha bulshada ay ku badan tahay, in aad haddaa aragtid qof qufacayo kale aad ka sekatid aadan u dhowaanin, in aad adiga laftigaa nadaafadaada aad si fiican u ilaalisid oo aad mar walba gacmaha dhaqitaankooda aad ku dadaashid. Waayo waxaa laga yaabaa qof qabo oo aanan calaamadihii lahayn, waxaa laga yaabaa sitimaanka ugu horreeya qofka markuu qabo inuusan dareemaynin. Marka qof qabo oo aadan ka dareemin laga yaaba inuu ku gudbiyo. Marka waxaa la iska ilaalinayaa dadko dhan salaantooda, dhexgalka, nadaafadana waa ku dadaalaysaa. Dhexgalkoo la ilaaliyo iyo nadaafada lagu dadaalo ka hortegitaan, taas ayaad maaragtay. Så inga och inga, man tvättar händerna ofta, men det gäller också att man får inte ta någon i hand. Det gäller att man gör så och inga kindpussar, ingenting. Man visar respekt genom att inte ta i hand. Wuxuu yiraahday sida salaanto kale waa ogsoon tahay annaga dhaqan baan u leenahay Soomaalida inaan isshuminno kale daama iska shuminno gacanta isku salaano ayaa marka wuxuu yiri maadaama hadda cudurkan uu jiro waa in la tixgeliyaa cudurka la ilaaliyaa marka salaanta oo koronaha loogu talagalay oo sidaan ah qofka in loogu salaamo xaq la siinin oo aanan la shumin oo aanan gacanta la isku salaamin waxyaalahaas dhan waa iska dhowreysaa si aadan u noqonin doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalaha ii qornaa su'aal kasii muhiimsan oo dadku ay soo weydiinayaan oo ah gabadha uurka leh haddii uu ku dhaco ilmaha caloosha ku jira ma saameyn karaa, saameyn inta leeg ayuu ku yeelan karaa cudurku? Bal arrintaasi doctorka weydiiyey. Marka taas ayuu rabaa inuu ku darsado program in progress on the entire oo they are gravida oo man e gravid og kommer att påverka barnen. Det är väldigt, det är en bra fråga. Man kan också se gravida som en riskgrupp, det vill säga att man ska skydda dem extra mycket. Är det så att man får feber och mår dåligt, då tror jag att det är bra att man kontaktar sjukvården. Men det är inte farligt i sig. Det beror också på hur nära man är att få föda barnet. Är barnen själv då som är inne i modern? Barnet är det ingen fara för. Men det kan vara fara i samband med förlossning. Man behöver veta om detta. Och så är det fjärn och det här är omhim och en låga då. Det är alla som tycker det. Gabbana det orka det här kulturta har vi det. Kolla inte riskiga. Och att gå under tomkarna. صح marka waa in la dhowra hooyadiyada iyadana qofkaas oo kale uu kale aad isku dhortaa iyadoo taxadir weyn in la timaado waayo waa in dadka saameyn ku leeyahay ayay ka mid tahay marka caruurta caloosheeda ku jiro dhib loogama qabo laakiin iyada inay dhalitaanka dhib ku noqoto cudurka inta ku dhaco oo disho oo maaragtay ku xanuunsata taasaa darar iyadaa la ilaalinayo laakiin caruurta ma aha waxaan haddii taa doctorka maqlahay dadka xanuunada ay qabaan waxaa ka mid ah asmado kale marka ilmuhu haduu asma qabo oo ma uu xanuunka asmada leeyahay xanuunku aad wax yeelanaya soo ma jag vill lägga till en sak vad gäller gravida först de ska på samma sätt som andra man ska kontakta sjukvården när man mår väldigt dåligt, är väldigt trött, har jättesvårt att andas. Men det är helt okej att få den här sjukdomen och vara hemma utan att kontakta sjukvården. Utan blir man mycket, mycket sämre, då ska man kontakta sjukvården. Och man blir så trött att man inte orkar gå inomhus. Wuxuu ku darayaa oo yiraahdo waxaan rabaa inaan ku daro gabadha uurka leh soo weydiiso waa muhiim oo yiraahdo xaaladeeda qofka uurka leh haddii dareento inay daalan tahay oo aysan neeftuur iyo gulgu dhexdiisa aysan ku socon karin tallaabo aysan qaadi karin markaas waxay la xiriiraysaa qolada caafimaadka si ay xanaan u hesho marka maxaa la yidhaahdaa ishaag haddii kale way isdhowreysaa oo way is ilaalineysaa guriga ayay joogeysaa way iska nasanaysaa oo ma u baahno haddaynan xanuun weyn aysan qabin laakiin hadday isku aragto daal iyo murqiyo xanuun iyo neeftuur ay socon karin waa inay la soo xiriirtaa qolooyinka caafimaadka si loogu taxadar iyada qaybtaas wuxuu ku daray eftersom vi pratar om de som är risk group
om man har astma till exempel, om barn som har astma, kommer det påverka? Bra fråga. Patienter som har astma ska fortsätta med sina mediciner som vanligt. Ingen ändring i mediciner, de ska fortsätta med sina inhalationer. Och mycket få barn blir allvarligt sjuka. De hamnar inte på sjukhus i de allra flesta fall. Däremot kan de smitta de äldre. Och det ska man vara medveten om. والسؤال في عنه إذا عرورته سدى أو قبوك الأسماء أو كليه ويكون حنو سكر عن أدبي وحنو سكر عن لكس عرورته ما دام دفاعه ذا أدو أدقي هاي دهو ذا أسماء أي استعمال المجهود جنايان واستعماله يعني هذين نقول له كان أفضل لك استعماله هذين نقول له تنين واستعماله يعني قبل هن لكن هو حقوق بروبلم كوكو وين حتى دتك ووين بأيجو كدارن كران أيجو دفاعه ذا أدو بدن عرورته ولي مجران عرور بدون هذا كوه حنوصل وصوغ على إسبتالك لكن سمارة ويقود بكرة أنا قدرت كله يقود بكرة. أوكي ويا هاي سؤال شيء أفراد يا نوي دي سان كجوابني في شو؟ وحاوي سيد اللي يسوق قد بين كرا ويا سؤال شو نادنا سيد اللي عنو اللي يسوق قد بين كرا حنونك تعبشة ما كيفا ما غوف على سيد اللي يعني كيف فضل ما دام غوف ذا سيد اللي يسوق قد بين كرا حنونك eftersom den sprider fort smittan av corona. Hur smittas det? Corona sprider sig med vad vi kallar för droppsmitta. Det får man i samband med att man hostar, men det kan också ske i samband med att man bara andas ut viruspartiklar. Och sen är det via att man får på dem på händer eller i ansikte och munnen så att man får in det i kroppen. Så att det är handtvätt som gäller, att man ser till att hosta så och inte sitta nära varandra. Droppsmitta helt enkelt. Och så allt för annu yra hadi, lakin habka och skugud biska. Och dif ka kay maana aya qofka. Aya inta badan waxa ugu badan oo cudurka la iska gaarsiyo waa dif ka imaana ayo inuu qofka inta gacanta ku qabto ama gacanta ku tiro oo hadhuuto qofki taabto ama oo kugu himdiso oo asagoo ka socdaan dheeca halkii maxaa leeyahay ka fariraayaan ku soo gaaro dheecaanka noocaas ah marka waa dheecaanka ka yimaanaayo qofka ha noqoto diif ha noqoto himdisadaas oo qofka lagu himdisaayo kale marka waxaa muhiim ah qofka inuu markuu himdisaayo oo ama uu diifsaayo inuu halka ku himdiso gacanta u dhigaa oo sandaqada himdisaysa خاصة أقول درن واحد حد اسمه أو حد لي له هذا يعني إس جارسين تعذرك أما فاتد عذرك ده تقف ك إنه أقول دارنا يو وح أقول بدل هندسي راس مركان إنه ساسو هندسو إن قام هسيب في عن السجن له وقف كاس ليفرت كيس قبوا إنه نلافتيس دقتان كود داره. Det gör att det är flera, om det är någon som har haft covid och som hostar i ett rum eller har varit länge i ett rum och andas, då kan smittan finnas kvar. Därför ska man inte gå inomhus där det är många människor egentligen. För man vet inte vem som är smittad. Ja, det är människan som kan köra här. Ser för att hur är det här? Hade han död på den här kolkudjurna? Amma han är en kolkudjurna, han matar den kolkudjurna, han kohindisar, kolkudjurna, och hon har kunnat göra märken med det här. Och hon har kunnat göra det här. Och hon har kunnat göra det här. Kuras hade det här. Hade det marka wuxuu yiraahdo waxa laga dadaalayo waxa way qofkaas hindisada ama qofka qabo inuu san dadka soo dhex gelin soo dhex fariisanin qofka mar hadduu qofka bilaabo inuu oo bilaabo inuu gooni kaga joogo dadka hadda lama ogeyn hirkab tahay lama ogeyn covid tahay marka inuu qofka maaragtay markuu qofka ay hindisi isku arkaba oo bilaabo inuu ka dhorsanaado ummada kale ka ilaaliyo ilmihiisa Allah ka dhigo ها غوني او قفك غوني او الا يوحي بالك كريسو او غوني او قفكاس غوني كان نقود دتك او سنتك دحجلين ان سياشان دو سعودي waxaa weey su'aal halkan muhiim ah la isoo weydiin rabaan in dhaxgeliyo si gaagaaban qof uu mar ku dhacay mar labaad ma ku dhici karaa xanuunkan ya ya ibland kan fråga eftersom det är folk som beror på som trycker på och frågar massa frågor om jag blev smittad av corona någon gång i mitt liv till exempel och blir bättre kommer jag bli igen smittad eller är jag immun? Om jag... Det är en mycket bra fråga. Vi tror att man får en viss immunitet mot corona. Har man haft det en gång så blir man immun, lite som ett vaccin, men vi vet inte än så länge.
Man arbetar på att få fram vaccin, men i nuläget så tror man att har man haft covid så är det okej efteråt. Men däremot vet man inte hur länge man smittar efter, fast man inte har några symptom. سؤال أدو في عوايم إلى هذا السؤال شخص ومهم أحيان ليس ويديو قف كمركو هرقو ودعو وحو هلا ياهو إلى هذا عذر كي يجر كيسي لقب سنة أو بران أيو مركا الدفاع بو هلا ياهو مركا مو أوغينو إلى هذا وانكجرنا بارتانك دفاع انتاء إن لأك أيو قف كاسي كهلي كرا هل كمرو كدعي مرلا بعد إنو كدعي كرائي إن كلام مركا داو أيان سمين إن أدتك وكدعي لقا قابا أيو أيو وليس في عام مسوى بعند حالة ده إذا قف كأنه دور مركب بيع كرئين كله لكن سوى حاله بقى مرة والبابا قف كاس إنه دفاع كهلا أو ضحك كلو دعمه. Okay هذا السويدان وكله واحد ربينا هذا قابا هتشميرسيا سيد تشيم وكله أما قف كونه أرد سمي وكله and ما كعوين كرتا and حنون كان هنا يقول نقطة and شركيسو يعني ها مو نقطة مسألة تيجي كده السويدان هذا تشيم وكله من هذا كده. Yes. Han pratar om idrott. Om jag är idrottare, gymmar till exempel och är väldigt aktiv, förebygger det, kommer jag bli ändå sjuk fast jag håller på idrott. Får man idrott här i Sverige också? Eller gymmar? Det är en jättebra fråga. Om man är i bra fysisk form och idrottar mycket, och då har man en mindre risk att få en allvarlig sjukdom. Har man övervikt och fetma, då ökar risken att man får allvarlig sjukdom. Så att det är bra att röra på sig. Sen är det så att vi har mycket möjligheter att även idrotta utomhus här i Sverige. Man kan alltså använda utomhusgym. Men jag tycker inte man ska besöka gymmen just nu. Det är många som, man andas mycket när man anstränger sig. Och då får man, om någon har viruset på gymmet och de är i samma lokal, så kommer hela lokalen få virus i sig. Det är därför bättre att man gymmar utomhus och i små grupper. وسؤال ألف في عنو إلى هذا إنلس ويديو حاجة إني قلوا يمكن دتك تريني كسمية جرك الاستا هذه نقطة أردك هذه نقطة جيمكو كلا ما دام أد أيقلو ترين أيام وكا أدقه دتك كلا جرك هذا جرك هذا وكا وكا دفاع في عنا يكلي هاي هذه اللي يراه دتك كلا أو دد دد أو مارتي إني إدرات كاسو كلا أما ترينية أو أد أجر هذا أنا قولي ما أركن ويك الدفاع في عينه دتك كلا دتك أو عيلنا أنا ترينين وحصص أنا سمينين أدبو ومارت كجدو بهاي إنه أسرع عذر كه وأدو ودشو مركا وحيد هذا ويف عنده هاي إنقف أو هذا يدرو ترى أو سمي أرد كاسي جيم كاسيو لكن هذا ما دام الجيم كي لحد يسيقف هدو قب أو سن أو جين قف إنه قبين كلا ودتك مركو جيم كسمينا إن النفط نف عن نف بدن يكسر بحاسه مركو حمهيم إن جيمك وجذها أهل يسكى إلى اليو بنان جيم هاي إسبانيا كويالو مرك جيم بنان هاجر إسبانيا ولوجو جيم عصدو ولوجو سمي مراها بنانك إنسان سكول لو سمي إن لا أردو إن لا سعدو بنانك لو بحسي أنا جيمك سلوكال كجذها س وقطر ويقول هذا هاي إن هل قفوا قبؤ سنس أو جند تكورن أو قاتسي مرك إن لا قدر سنة في عنو هذا لكن من فطر ندو يمت إسفاري ده يو تحتين ده من سوم ولي وافرين هلا لكن تختار كوعي ده هذا أنا جم تحدر أيام دتك أنا نقول بيرين هولا أنا كنت تحدر أيام تجينا جيم كان كläder man kan vara ute istället. Sen är det en sak till. Jag tycker att man ska fundera på att om man har minsta förkylning, man har huvudvärk, man har feber eller ont i kroppen, då ska man inte gå ut och inte gå till gymmet heller. وهو إذا هذي يا جيمك محلي هذا وهذا فادر في عن عملك قد بوصف في عن السويدن قرحة بدرت أو في عن مركب قفك إنه بناك توب حاول في عن أوقات وبناك سكوتر إنه يقور ضياء وعف كجعف مات في عن كجنا مارت يعني حالة ديسة وكيف بقول وهو باينه مارت تاسع سمايو متك لو كوتر أيه وهو إذا هذي ut i skogen. Ja, ut i skogen, ut och springa. Bananke hela ordet så det hade han brukade göra det alltså. Så det alltså men så Ali normalt på varje att jag bananke inte hade gjort och hej sitt med sig mår att jag regar att med alla mår att jag får ha kan bättre att och kul och bättre sen så att jag måste med jag att man att kultur hade den och det kan ha det kär. Men så att jag måste med jag och för att det ska gym kan man bananke och bananke. وصح وحندوني سؤال مهم وكلينا ويدير الترك أن قف كسر بقصدي حنو كانوا كل عيا وكسر بقصدي ليه جيسا ما لوشوا بكرة قف كله
Han frågar till en fråga som inte är med där. Men om man är koncentrerad och är smitt, att man har blivit, att man har varit smittad av corona, koncentrerad, blir bättre. Hur länge ska man isolera? Nej. Han frågar, kan jag ge blod till någon annan? Kan jag vara ändå blodgivare fast att jag har varit sjuk i covid till exempel? Det är en jättebra fråga. I nuläget så vet inte jag det. Däremot vet jag att de som har haft covid och vill ge blod kan vara med i studier. För man kan ge antikroppar från det blodet till sjuka personer. Och så är det en fråga om det. ولي مرني قين هدا عذر كان مركو صامو بلاوي انطف ليك لقى قاضي ولا امنه ويعذك تحي مركا وحو يري هدا قفكه هدي انت او كعافي ماضي ولو بهي هدي قاس ما دام اسق دفاعي سو فينا دك كلا ودي جيس انت لا بارو هدوتي وحا لقى بخينايا قيب اسق لو دفاع دك كلا يا اسق لقى سارا وحي في عنتها ناس يشو يجينا واحد لي ينقف كبكسدي سي ومارك قفكه قال و عافاد او هلو كان دي جيس ما لو شوبي كرا يعني سي Tasi ui dinas vasha. Ja, de menade eftersom jag har blivit frisk och har en bra immunförsvar. Ja. Kan jag donera min blod till andra för att göra friskare? Det har inte kommit in. Det finns studier som pågår på Karolinska, så man kan kontakta Karolinska institutet för att donera blod för att hjälpa. وفي عنده يرى هذه استوديو هذا السعودي يرى هذه ومارت كشقينا يا أركنكاس قفك هدو أنت عزك كل عي وكعافي ماري ولو بهين على صوحي اللي قرضة عافي ماتك ليجي سيدك كلا لوجو عوي استوديو هساعد كشقينا يا نايك. Men den största hjälpen det är att man håller sig isolerad även efter att man har slutat få symptom kanske upp till 7 dagar att man inte går och handlar man låter någon god vän gå och handla ställa kassen utanför dörren. Och ogufian och difa och lira dawa ogufian och covid kan lagu tala gare manta wa inu qofka dorsanada wa inu qofka bulshada ka dorsanada hatta hadu ka caafi maaday oo cudurka hore u qabay wa inu sitiman marka aad caafimaad dareentid sitiman guriga si joogta oo aad wali isku wada ka dorsanashada bini'aadamka waxa daawada ugu fiican oo cudurkan maanta la hayo waa ka dorsanashada bulshada. Okay. وعاونات أنا أبو باهن هاي حدان هاي تقاتير تكشف كي سمعت اسمه. ما يتعس مرة البروشة إن وانجرسينا بروشة إن شاء الله. يوم سبريدا فيدرة ويوبر هي التي دن أت ال إنفرميرة الله سواء الله استان هما. ميت يوم نو. برا. أنا يوبر إنت ريو هما من يوبر هم يفرون فرات. قف أوركي يا ندك قف وكتجي لكن قندا يا حنون قندا عن اللهين أما ماذا حنون عن اللهين قف اسمح الله وراك راه أمان أنت شنو سي ملقط اسمعك نو كمريتي سيمتوم اسمعك من أت لقطن أو اسمعك فشفين من فاست من هسترين تا أو هارين فيبر كان بيسير ده لأن ده بوزيتيف كورونا. Nej, man kan inte säga att det är positivt corona bara på grund av att man tappar lukt och smak. Men det är ett symptom som skulle kunna tyda på det. Därför ska man isolera sig tills vidare och så får man se hur det blir. Så att just nu ska man försöka hålla sig borta från andra personer om möjligt. Och det är också ett viktigt symptom. Och hur är det med det här? Kommer att den karna kofka nu att ha skadå? Läkin, vad är det här med det här? Vad är det här med det här med det här? marka hadii taas la isku arko waxa fiican inaa bilaawdid inaa dhowr sanaatid maadaama calaamadihii calaamad kamid ah ay tahay sahtan smaken kommer att komma tillbaka men det kommer ta upp till en månad 6 veckor qofka arafta iyo soo noqon doona iyo maxaa leedahay ee dareenkaas soo noqon doona waqti uu bay qaadanaysa laakiin waa inuu sugaa laakiin waqtigaas uu arko inuu asag laftiis qofka dhowr sanaasho u sameeyo ton iyo lin iyo sinchivil iyo adban oo isticmaala siibaada Soomaalida nahay en taas ma laga yaaba ka hortagay noqoto oo caawimaad ma la weelay xaq xanuun kale inay wax ka caawiso dadka amraad qab min medicine foreign medicine iyo copetra oo bomo ngandra sitro oo mung Soomaaliya show nu citron oo ingefära oo vitlök oo kanigo botika oo munga känner sig att den skyddar och stärker immunförsvaret tror ni själva också så som läkare. Det kan säkert finnas positiva effekter av att äta naturmediciner och liknande, men det skyddar inte mot covid. Det kan
Det kan finnas bra, man kan må bättre, men det skyddar inte mot virusinfektionen. Vi nu till medicin går när vi säljer hur vi är och han istämmer inte det. Läkaren säger men så din hade in något där vi ju säger. Man kan må bättre själen, men inte skyddar inte mot virus. När han inte dränker nafta och drömmer så nafta in och avnade hur vi är. Läkaren säger men så din ordar hej. إنه مارت بحنا يوم كوفيد كان. لا بس ولا قوات ملا عليه. دكة أوكي دكة إن أفريقيا شو دول دوا إيشن أودين إن حكمية نسكو صوب حوضة أما ملا كناس يوضة ما حد سلي هذا يوك وي مارت عونا دول نقول شغل ما تمشي قل هاي. دوم سوم بوري أفريقيا سوم إنتهار ديال بس سوم بيهار هاد إسرائيل تلخصندر أو غاندرا يوروبيانس كليندر. Vad skulle du rekommendera dem att göra eftersom de inte får hjälp av från deras regeringen, det hjälp som vi får? Mm. Då måste man försöka skydda sig och också isolera sig och tänka på sina medmänniskor. Får man symptom, då måste man stanna hemma. Men då ska någon hjälpa en att handla eller liknande. Det kanske är så att de andra som inte har symptom kanske kan flytta in hos någon annan tillfälligtvis. Så att man samlar de som är sjuka och de friska får vara på ett ställe. Och hur är det att jag säger att jag måste göra det här? Jag har varit på att lägga det här in och nöftisa i nöftet detta kallar ordet. Men jag har det och skoar på en alarm det här. Över kan jag gå till mamma. Och jag är ju en äkstern att jag säger att jag ska bli av in och detta uttryck. een hadii uu adeeg u baahdo kala dadka caafimaadka qabo u yiraahdo isu adeega gacmaha uu iska dhaqo nadaafada uu ku dadaalo oo asaga dadka ka dhorsanaado hadii ay dantu ay soo suurgal ee tahay in uu meel kale isu dago kale oo dadka la degin ama dadkii kale hadii caafimaadka qabay asaga ay ka guuraan oo qof caafimaad qabay ee aadaan ee guriga kaga guuraan asaga qofkaas oo cudurka noocaas ah calaamadahaas qaba. Det gäller också om man kan ha möjlighet att tvätta händerna, är också det bra. Och att man tar hand om sina äldre, att de inte går och handlar. Och att är man sjuk, då är man hemma. In gamla siffror är det säkert att vi in när jag är i världska, det kan vara väldigt där. Det är en barnan på uppehållande, att det den tog kallifin, att det är det du inte har. Låsa att det går. Så det kan vara världska och marat, vilja vara det kan vara waayelada ah loo ilaaliyo looga ilaaliyo bulshada kale maadaama ay ayaga ay aad ku qaadi karaan cudurka in ayaga loo soo adeego ay san guriga ka bixin dadka waaweyn. I nuläget visar man respekt och omtanke om sina medmänniskor genom att inte besöka dem. Man kan hälsa på avstånd men man får inte komma hem till dem. Waa qofka hadda bini'aadnimo in uu xishmeeyaa in bini'aadnimo uu u dhowraa waalidkiisa oo ka ilaaliya inuu u tago waxa laga yaabaa adiga inaad iska maartay jirkaagu oo difaacaagu fiican yahay oo cudurka aad wadid aadan is ogeyn macquul ah marka inaad u tagin waalidkii aad ka dhowrsanaatid telefoon kale xiriirtid oo si aadan waalidkii aadan maartay aadan cudurkan aadan ugu daarinin muhiimadu waxay tahay in bini'aadnimada la fiirsho oo maartay vi har en kultur. Ja, berätta. Som du vet. Mm. Somalien har ju kultur att om jag säljer mina föräldrar, jag kan bara smita. Mm. Jag vill inte komma till dig och smita dig. Så jag vill ringa dig bara och ha samtal via FaceTime och telefon. Mm. Jag är garanterad att föräldrar de kommer att bli ärda på mig och tycker att jag är inte bra människa. Mm. Men där har vi jag och Ali pratade med en imam i förra veckan och för 2 veckor sedan och han sa att det är viktigt att man följer de här reglerna. Det är att visa respekt och omtanke och kärlek att inte besöka sina äldre just nu. Man kan handla till dem, ställa kassan utanför dörren, man kan hälsa på långt avstånd som en svensk, hej hej, men man ska inte besöka dem. Vi läkare säger det, imamen säger det. Sual huso qatay tusale aniga iyasiga waxaan isla shaqeynay arrimahan markay bilaawdeen in aan information siino bulshada Soomaaliyeed waxaan xasuunay imam wuxuu xasuustaa imamka inuu diintii falanqeeyay oo ka hadlay oo ay diinta islaamka ay tahay diin dhowreysa shakhsiga islaamka ah naftiisa
نفتو اي قالته هي امام كو حكا هذا نفتو اني قالته هي ولا دورايو مركا ساس درتيد وحو يري هذا امامك وحو نوعدي ان انا ان نفتي لا دورو وان والدك لو تغي انه اكن كاس لجيبنايو شان دقن كيني اها ان ليس سلام قصبك اها ولا جيبنايا waxaa loo jibinayaa naftas la dhowraayo darteed si uu imaamku u ino sheegay waa loo soo adeegayaa irida loo dhigayaa waalidka waxana loo sheegayaa waalidka in ay la dhowraayo naftooda kärlek respekt och omtanke är nu att visa avstånd jaceelka waalidnimo iyo jaceelka oo bini'aadamka maanta wuxuu galay ama oo qofka wax jacel waxa la dhihi karaa qofka ka dhowrsanaado waalidkiisa ama bulshada ka dhowrsanaado qofkaas waa qofka jacayl iyaga ilaalin wuxuu ku ilaalin karaa inuu san u tagin oo asagu banaanka ka joogo meelaha korka ka caawiyo jacayl dhab ah ayuu ku jecel yahay waalidkiisa haduu saas sameeyo bulshada wuu jecel yahay haddii uu gurigiisa qofka uu joogo oo maanta sharciga taqaatiirta talada ay soo jeedinayaan iyo sharciga ay gaareen dowladaha haddii qofka uu raaco lafteeda waxa la mid tahay inuu qofka u hoggaansan yahay shuruucda inuu asxaan sameeyo asxaan weyn ayuu sameeyey oo jacayl uu qabo bulshadiisa iyo waalidkiisa ayuu u sameeyey haddii uu arinka sameeyo su'aasha ugu dambeysa daawo haddii jirto waa ka hadalnay daawo wax dawa ah ma Sweden ama adun hordan wax dawa meel lagu sheegay la imkimo waa jira xanuunka finisdenno madasiin som som har svenska som inte redan ni heter det har upptäckt eller ni själva doktorer har i Sverige eller utanför utomlands finns det någon land som har hittat någon medicin helt enkelt. I nuläget finns det inga mediciner som har bevis på att de är bra för vid covid. Man har ett innan man ska sätta in mediciner så måste man veta att de är bra. Men det pågår flera studier på flera olika mediciner. Bland annat en typ av malariamedicin som ska hjälpa mot covid. Men vi använder inga sådana mediciner i Sverige i nuläget utanför studier. Och här så har vi det här i studier här afghan hade jag lovat att jag har en av somaliga baritan basåda här baritan baden basåda vili vadan abadat kugulaste och dawa saha och istamala och helay och dawa dana saha och bokalki och bokalo istamala yiri majirto och här lakin sobaxaya lor dawa yin och larkaya ina dawa utahay och lugu dawa yinkar och hakamidah dawa da malari yada aya hadda inta badan isticmaalkeeda la arkay inuu dawo u yahay marka waxa lagu gudu jira baaritaankeeda dad badan ba ka shaqeynaya weyn soo baxay samar dhaw laakiin ma jirto wax dawo ah oo hadda loo isticmaalay Sweden iyo dibadda ba aan aad baad u mahadsantihiin Cali iyo Dr. Daniel aad baad u mahadsantihiin su'aalo way badan yihiin dadku aad bay su'aalo idin soo weydiinayaan laakiin waxaan soo koobay maadaama uu aaydan ka jawaabi karin Dr. ku shaqo ku jiray aad baad u mahadsantihiin insha Allah maalin kale ayaan idin ballan doonaa dadka hadda loo yiraahdo khair baan idin rajaynayaa taxay tuma kale tunaane Daniel wuxuu baan nasay su'aalo Ali jag vet att Daniel jobbar att du har gett oss tid av ditt jobbstid vi tackar så jättehemskt mycket vi hinner inte det alla frågor som folk ställer upp men vi kommer att ta de viktigaste frågor och återkommer nästa vecka när vi får tid men jag är väldigt tacksam att ni har gett oss den här tiden särskilt för dig Daniel säger han till dig. Tack så mycket, ta hand om er, visa kärlek, stanna hemma och att bo med som du vill ha det ska jag garse in jacayl istusan jacaylkan wuxuu yahay in la tuso bulshada iyo waalidka in guriga la joogo oo maanta la maqlo warka kala dhowrsanaado kala dhowrsanaashada ayuu jacaylki maanta galay okay aadiyan aadiyan insha Allah aadba insha Allah ilaahay hayna amaasado hey hey thank you hey hey thank you arso braa ali waa aadba maanta marka ali waxa sameyn doonta somaahan qaybtan waad isboorayn doonta safe garden doonta anagana waa noo soo diri doonta insha Allah aadi aadi kara waa soo diri doona insha Allah kulli beech ku jirtaa beech kala soconaysan asxaabtii dadka dhanka ay ka wada daawanayeen way already way su'aalalkaas ka socdaan marka waa heli doonta insha Allah beech kale samana ku soo diri insha Allah hadal noo soo dir insha Allah si aan idan ugu sii gudbina qaybtan isbitaalka dad badan baa ku xirnaa Allah kuu salaamayna Cali aad baad u mahadsantahay
فنان قابلة ومتى سومالي تعل كشقين هاي مانتا إنه ومدي هورمرك أوتسو أح وليبا عذر كان حتى سعودو كوفيدكا واحد تستي ومدى هابكي لو هرتقي لها وحان كاعر كدور مرادي قسو قلنا يا فيسبوك إناد عرورتي وكحيني سنميل برنانا إناد ولي قوري كحير انتها يو آذن شقادة هذه كجوكتي انت أصرفت كذو حالي متها علي وحقبت بلا متها يا دتك توسيس أدبان كاقم هاد علينا يا إن شاء الله عندنا وكل سو حليل دورنا هذي أدمارتي سؤالة دنبي هذي أدن كاقم علي السلام عليكم هاد دول باسم فيكم باي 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 هاي دول nice to meet you hello السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاسي دكتوركو كلي تشيكوي كيسي وادر كيسيين بعض ملايين إكسو سؤالها هل كان هديك سوى الدين يسيين دماتين هل كارك يعطينا سؤالها عن سلاي هاي بشري هادي هاد مهيم هو هاين أي يعني كقال هاي يوم ويدين هاي سؤالها دكور صوقر لصوقر بلسون صوقر تي أو هل كان كتشرينا ويدين هاي دكتوركا مركا وحارجيني هاي ina aan faacdo dhamaanteen talooyinka iyo jawaabaha uu dhaktarku ina siiyay stay home guriga hal joogo taas aan muhiim ah guriga jooga qaar badan baan la kareeyno halka soo qoray waan arkay faraad ka falantina oo inta badan ku shib xafada geeyay baanki inigu cadiya ku wata ayar guriina saaxda ha hadii kale islaamu budhaada kala horimaadaan islaama loo sheego way aad baad u maasantiin aniga naftigay waxaan idin leeyahay habeenka idin waxaan waqtiga idin wanaagsanaado insha Allah aan waxaan isku dayayaa inaan ayaga asagana ino balamiyo markale doktor af ingiriis ku hadlaye insha Allah hadaan u yiraado si dad badan oo hada qaar waxa arkay luqadu turjumaanka madamo leedii turjumaayay qaar badan ingiriis ku fiican baa ku jira ingiriis ka fahmi la marka taasan insha Allah soo sameeyo wax su'aalana wan wadii soo qoraysan wax su'aala ay soo qoro markaas aad toos weydiin doona insha Allah inkastoo indhaha lagu wada arki karin dhamaantii بحيل الله هلك نقول سوق رهيب. سيداس واسداس سيدا كلا نبض جلا. السلام عليكم بعد بعدي السلام عليكم.